Nu är det dags att träffa en artist. Hon är bara 14 år gammal, men hon spås en lysande karriär som sångerska. Hon är uppvuxen i musikbranschen och har världsstjärnan John Legend som sin mentor. Jag säger välkommen till Nova Miller, som strålar som en stjärna. Hej, vad roligt att vara här. Ja, jätteroligt. Hörru du, för de som inte har exakt järnkoll på vem du är, vad skulle du berätta om dig själv? Jag skulle säga att jag är en tjej på 14 år helt enkelt. Och jag har hållit på med musik i hela mitt liv, eftersom att båda mina föräldrar är musiker. Så jag har alltid haft musiken runt omkring mig. Jag spelar flera instrument, och för cirka 1,5-2 år sedan så träffade jag min manager för första gången. Mm-hmm. Och vi började jobba tillsammans. Där har vi lite bilder på dig. Ja. Är det pappa där eller? Där är pappa som spelar bas. Ja. Och vi såg en bild på dig också med fiol. Ja. Det är ett av instrumenten du spelar, antar jag. Ja, precis. Det började jag spela när jag var 4 år. Ja. Vad spelar du mer för instrument? Jag spelar gitarr och piano som jag ska spela idag. Mm. Och sen, eftersom att pappa är basist, så spelar jag såklart lite bas. Och mamma flöjtist och lite flöjt också. Så när började du spela låtar och skriva texter och sådär? Hur gammal var du då? Jag tror att jag skrev min första låt när jag var runt 9. Mm. Ja, någonstans där. Då fick jag upp intresset för gitarr och liksom att kompa mig själv och sådär. Så det var någonstans runt den åldern, och sen så har det bara liksom fortsatt. Mm. Och nu är du 14 år, du är artist. Mm. Hur funkar det här då ihop med skolstudier och så? Jo, men det funkar faktiskt väldigt bra. Vi kör lite kompromiss. Ibland kan det ju såklart vara jobbigt, men jag tycker absolut att det är värt det. Jag jobbar väldigt, väldigt hårt för min dröm. Så jag tycker att det är okej att sitta liksom och plugga lite på kvällen när jag har varit i studion hela dagen. Liksom. Hur ser den här kompromissen ut då? Jag får ganska mycket hemarbete. Och eftersom att jag går i en musikskola, Nacka musikklasser, så är de väldigt förstående, och det funkar väldigt bra. Mm. Men du, hur känner du att du orkar med allting? För jag antar att det tar väldigt mycket tid. Det gör det. Ja. Men jag tycker att det är så fruktansvärt roligt, allt som jag gör. Jag tycker det är så roligt, jag ser liksom inget jobbigt i det. Och jag tycker inte att det är liksom jobbigt eller tråkigt att jobba hårt, för det är det jag gör nu. Så jag tycker bara det finns bara roligt i det, och det är det jag älskar att göra. Mm. Och så träffar du John Legend. Ja. Berätta om det där mötet. Ja, det var då min manager som har kontakt med honom. Och när han var i Stockholm så kom vi backstage och lyssnade på hans konsert och träffade honom lite sådär. Och sen så några dagar senare så fick vi ett mejl där han sa att han ville jobba med mig, vilket är helt sjukt. För då hade han hört någonting av det som du hade gjort, ja, eller hur? Precis. Ja. Men jag har ju träffat jättemånga andra artister också nu i somras när jag var liksom och spelade i lite runt om i Sverige. Bland annat jag var förband till Magnus Uggla och Erik Sade och JTR jag träffat. Och Dolly Style, de är jättetrevliga. Alla som jag träffat är jättetrevliga, och det har verkligen varit roligt. Mm. Hörru, du har varit i USA också en del och jobbat. Ja, precis. Jag var där i somras. Mm. Och då spelade jag bland annat in min musikvideo för Singing in the Rain, som finns ute nu. Ja. Och så var jag ganska mycket i studion också. Mm. Och skrev låtar och försökte liksom sprida ordet så mycket som möjligt. Mm. Det är ju viktigt där med texter för dig. Jag vet den här videon nu, Supernova. Mm. Där handlar det om mobbning, eller hur? Vi ser lite härifrån den musikvideon. Mm. Vad har du för egna erfarenheter av mobbning? Jag har blivit nätmobbad. Mm. Och det var väldigt jobbigt under en period. Det var, när var det här? Det var för 2 år sedan, under 1 års tid. Mm. Och jag blev nätmobbad. Jag fick ganska mycket hat på sociala medier som till exempel Ask. Mm. Och det var jobbigt, men jag har liksom alltid haft musiken där som har... Mm. Jag har kunnat liksom skriva av mig i mina låtar, och jag har alltid haft min familj och vänner. Mm. De stöttade dig där? Absolut. Mm. Men det var ju väldigt jobbigt under den perioden. Mm. Och jag vill verkligen inte att någon ska gå igenom det. Så när du skriver dina texter så känns det viktigt för dig att du har ett budskap? Precis. Jag vill att folk ska må bättre av att lyssna på min musik. Och må bättre av att...
höra för mina texter. Mm. Och jag jobbar väldigt mycket med det. Mm. Och jag är bland annat ambassadör för Reach for Change. Mm. Så vi gör lite samarbeten. De är liksom en organisation som hjälper idéer för barn att få ett bättre liv och förverkliga de idéerna. Mm. Så jag jobbar jättemycket med dem och jag kommer bland annat att sjunga på den här söndagen. Mm. Det är liksom en... Jag ska tända granen, den stora granen som finns i Stockholm. Och ska jag vara med och sjunga där också. Ja, vad det ska roligt. Bli jätteroligt. Ja, vad kul. Mm. Och nu ska du sjunga en julsång för oss. Mm, precis. My Perfect Christmas. Ja, vad handlar den om? Den handlar om att det finns så himla mycket jobbigt här i världen just nu. Mm. Och jag vill att man ska se på det positiva. Och min perfekta jul är när det är ingen som svälter och när det inte är några krig och alla har någonstans att sova. Det är min perfekta jul. Ja, vad fint. Jättefint budskap.